station som ropade samtidigt där, och det förstår jag. Det är svårt att parera de här QSP-dalarna och topparna emellanåt. SNL ser. Var det till lasten i Småland, kom? Jajamän, det stämmer gott. Ja, för en halvtimme sedan så hördes inte spår av dig, men nu är det 5-9 och lite plus också där, så att... Ja, det var kul i lördags, men då åkte jag ner idag, så att... Och ikväll, så nu håller jag på att värma upp stugan, kom. Ja, det är bra det, det är bra det. Hur är det nere i Småland då? Är det mörkt och ja, nu är det mycket spöken där nere, kom. Ja, de springer med lite byta lakan på sig här, men de skrämmer inte mig så mycket. Det är lite fuktigt och svart och mörkt och eländigt är det, kom. Ja, det är mycket QSB på det, Lasse. Väldigt mycket QSB. Jag vet inte om du hörde det när jag pratade med Robban sist här, att jag har lagt ut en filmen jag gjorde på Loppisen. Den ligger ute på YouTube, va? Du kan ju gå in på YouTube, va? Den heter alltså Radio Loppishandeln 2022. Kom. Ja, jag var inne på den häromdagen faktiskt. Om det var igår eller förr, så att jag åtminstone delar av den, jag var lite splittrad, men jag såg den där, kom. Ja, men det är bra. Ja, jag ville bara påminna om det lite grann, va, så att du vet att den finns där i alla fall, va. Du har mycket QSB på det här, Lasse. Du ligger på mellan 5-9 och 5-9 plus 10, kom. Ja, du ligger nog i regel nu på 20 dB över här faktiskt. Och för en halvtimme så hörde jag inte spår av dig där faktiskt. Jag märkte att du alltså bara station. Nej, men den var inte mer. Jag vill gå här så att... Ja, Rolle. Ja, det är bra. Du får det bra, Lasse. Och se upp nu för alla spök. Till SM7 FTO, och det var Lasse nere i Småland vi hade med att göra där på plats nummer 29. Då ska vi se, då kanske vi har ytterligare några stationer som vi passar på att checka in. Det verkar som att konditionerna blir lite bättre för tillfället. Sveriges Hanon, ses att vi ser honom lite. Ja då, Sigurd Martin 7, Urban Bertil Filip går kanonstarkt här. Ja, tack så då. Ja, jag tycker att det är katastrof, alltså jag hör dig, men mellan 5-7 och 5-9, det är väldigt mycket QSB och fruktansvärt oväsen här runt omkring, men vad kul att du hörde mig där, jag brassar på allt vad jag kan där. Ja, det är otroligt, men du får han tillbaka där, kan. Ja, tack för det. Ja, du ligger också pendlar mellan en 8 och 5-9 plus 10 ungefär, va. Men tack vare din starka modulation så tränger du bort QSB. Ja, tusen tack för det. Ja, det är alltid trevligt.